keep up. Pull up a seat and dig in for a fight. It's time for Nexus Blitz. Maybe I'll get a tattoo. Celebrate the occasion. Guns and swords go together like rice and salad. Jag vet inte ju nu. Inte jag. Han kör blå! Vad? Han kanske vet något som ingen annan. Ja, jag hoppas det. Det är blå så tur ju bara. Jag har med om någon börjar bli. Inte sen målet kommer ut. Vad går nu? Han ska upp. Han ska visa! Han ska visa! Han vet något som är grann annars. Definitivt. Ja, att det kommer komma två snubbar döda. En jävla fight alltså. Om vi ska snudda oss blå. Fan skit i det så jävla blå. Okej, jag kör med noob ju. Nu ska vi snabbt blå, vänta, nu är det dags att blå. Ett. Det kommer jag där. Det kommer till. Fight. Jag missklickade, fuck me! Oh. Alla åker tillbaka igen, alla åker tillbaka! Jag missklickade, åkte rakt in i fyra pers. What the fuck är detta? Dags att dra alltså, dags att dra. Jag tänkte lyssna ut det från förra, jag kör inte så mycket två gånger. Jag insåg inte förrän det här gamet att man, de har ju tagit bort så man inte kan ea sig eller sina allies. What the fuck? Nu kan man bara göra ett enemy. Inte ens till sina egna minions. Rumble är strångt inne. Vad säger man? Mår det så jävla strått. Vad har jag tagit då? Snog mina minions. Vad är det? Hon hade sin Q, jag såg inte att hon proppade Q först. Åh, så ruttet. Fan, Rumble! Rumble är jag då! Rumble är jag då! Nej, åker dit ordet!
Helvete! Vad gjorde han så för? Varför sprang han dit? Slå den? Jag hade den på honom. Vad kan allting? Du vet inte, nu ska vi nog bli insugen. Här kommer du. Kan hon dö eller? Helvete vad det där tanken är. What? Hallå? Excuse me? Vem är det? Excuse me bro. Who is you? The fuck händer med min fittkrabbar. Nej, men vad fan gör han på hit då? Vad händer? Nej, inte paranoia. Ja, det är den här. This motherfucker. Jag blåar. Är du? Vad tar du vägen? Jag är i busken. Det är så här. Nej, fel håll. Jag funkar inte nu. Vad är vårt lag? Här uppe är de. Här uppe är de. Vilka hälsar du på? Här uppe är det för. Varandra. Vad är vår andra teamet? Jag vågar inte gå in någonstans. Här uppe verkar det vara för. Nej, här uppe. Åh, oh, shit. Åh, oh, shit. Nej, han sög in någon med ett hål. Någon dör. Åh, oh, inte då. Här uppe är det för. Jag ser inget. Åh, oh, shit. Fattar. Jag såg ingenting. Jag blev one shot. Kom igen. Gick in i busken, då var han kört. Ja, vad hände med alla uppe? Förutet. Någon som var skitmagnat ändå. Det är ingen bra idé att gå in i busken. Det stod en jävla Lux som brann på one shot. Jaha. Det var ju den fighter uppe. Nu dör det två gratis där nere. Sen står de tre resterande där uppe på one shot. Det var ett långt.
måste döda djungelminions, ja. Döda djungelminions. Det är den röda fan vet du. Vad gör han? What the fuck? Han såg att någon var låg så han tänkte satsa. En gratis blå. Åh shit, här var folk. Jävlar vad yxan ska vara från under. Duell. Jag hinner gå och köpa 9. Förmodligen inte. Åh oh, shit. Kombo. De blir nu. Ja, det är Samira jag inte gjort. Alltså. De fick åka alltså. Fan vad de fick åka. Jag brinner Luxen alltså. Nu är det dags för henne att dö alltså. Nej, det här tar de aldrig. Och hon går rakt in. Åh, den här vägen är inte så vass än. Ja, jag tror jag. Nu vet jag, om var det. Det här måste vara en fri. Han är så jävla vig. Ska han? Ska han hålla på face shake? Kolla på. Jag vill inte gå in i busken. Fuck you. Kolla på han. Men det är slut. Tråkig snubbe. Ja, vi ska på honom direkt. Människa. Oh, du vinner den nu. Du gör det om du går på honom. All in up to. Han vinner ju på den där jävla damage tree. Oh shit. Ah.
står och regnar ändå. Alltså, vad fan kan de bara gå runt? Tråkiga människor, alltså snälla. Men nu? Men nu? Nej, jag vet inte. Nej, vad är det här? Nej, nej, nej! Mitt LOL tappas ner. LOL tappas ner. Jag kan inte göra det. Nu får jag. Kombo! Han hjälper dig, vet du. Golemen hör dem. Och du playar dem. What the fuck, du playar dem ju! What the fuck? Kom då, boys. Han kommer, ja. Ah, han rinner. Nej, men jag laggar sönder här. Jag kan inte typ röra mig. Jag spelar alltid bäst under oförväntat sätt. Jag tryckte på min heal, men jag dog av ett slag. Han är kört. Jag var så jävla KK och gör döda, ta bort hennes jävla fire. Offra mig för döda Lux. Nej, men vad heter det? Warzone var klar ändå, typ. Ja, det har jag misstänkt. Då kom du upp massa grejer, du vet, så här. Ding, ding, typ att det startar spel. Det skedde. Jag var nej, jag har inte startat jag spel. Du tryckte tre gånger, kom du upp, vet du. Vi kom ut. Nej, lagga som fan, vad händer? Vi gör det nu för? Jag laddar inte hem längre, jag får lagga. Ja, ryfter aldrig, det är farlig nu. Jag är kvar borta. What the fuck, jag är kvar borta. Vilket hänger med. Vad är serfinen där? Serfinen där. Jaha, det är en jävla här på mig. Oh, nice. Du har vi. Du har dem. Jag kommer. Jag kan inte åka för mig. Åk. Håll dem borta. Vänta. Vänta. Åh, herregud. Herregud, alltså. Åh, herregud, alltså. Jag är close.